Det tar de efter. Vi jobbar lite upp direkt. Jävla stupsa! Åh, jag hatar när det händer! Hörde jag någon mer? Ja, då det är någon... Ner, de är nära, de är nära. Oh, fuck. De är nära. Fuck. Jag droppar en... Jag har dem. Uppe över oss. Bra. Nej, jo. Nej. Nej, utanför. Inga. Är det? Den andra är uppe, tror jag. Aha. Ja, ute. Ja, vad jag missar. Ja, någon. Bra. Bitch. Är det ja. Ja, men skjut ner, vänta, skjut ner berg. Bra, gå på den lådan han tappar. De har gått ner dem, va? Ja. Jag hör dem, jag ser dem. Ja, jag har dem. Pusha hit. Han skamlar mig som... Den. Jävlar! Bra. Jag dör. Han var ensam. Blå arm. Energy! Vad? Det är dem. Nej, vi fortsätter. Dödade du honom? Ja, det gjorde du. Ja, han, den där bloodhounden, ja. Då kan du ta dildo, alltså. Vad gör de, va? Ah, bakom stenen där. Och där har vi som det. Han står och lutar där. Jag funderar på att gå på den där carebacken. Han har just lite skadad. 36 på hjul. Jag pushar. Ja, ah, 40, där. Åh, han har inget kort. Jag pushar. Jag springer uppe. Jag har inget, jag kan inte hänga med. Jag springer höger sidan. Jag tänker ta care back. Han har healat sig. Han är broken. Ja, du har en lila armor där nere. Nej, nej. Ny. Det är på andra sidan berget. Du vill ändå choken åt. Ja, banker den. Ja, det är choken här. Nej, jag tar här de här. En bil uppe. Åh, oh, vad fan, vad fort klickar han? Nej, knappt. Ja, han är precis här. 45. Broken. Ja, jag jagar. Ja, jag fick det. Ja. Jag är fler. Största. Jag vet inte var han är. Då. Ja, det kommer fler. Bakom dig, eller? Ja. Ja, men inte så nära alltså. Men han sköt på någon. Där! Där han dör. Ja. Ja, sorry. Nej. Sorry. Fan. Mer! Vart? Broken. Downa en. Där. Och han kommer resa. Nej, han visste inte vad han gjorde. Det blir ingen rest om det inte. We can't have anything of that, boy. Det här är från fan jobbigt. Vad har du? Nej. Jävla skit, jag är inte med. Jag springer upp högt. Ja! Nu är rätt på mig. Jävla skit, jag missar. Ja, jag är ett lag längre upp också. Ja, ett lag? Ja. Ett annat lag. Ja, backa. Oh! Jävla ont gjorde det. Jag behöver hyla. Gör det. Pusha mig. Jag vet inte om man pushar mig inte. Nej, jag vet inte. Jag är nedanför den, tror jag. De kommer bli pushade åt ett annat lag. Vad fan är de då? Åh, jag vill inte vara här. Jag springer åt den andra sidan. Åh, oh, jag hade sånt läge på honom. Jag springer över dig. Ja, jag breakar honom igen. Varför trycker jag på den? Jag vet inte varför jag gör det. Det är så jävla dumt, men jag vill prova. Jag kommer pusha igen. Nej, jag satte fel. Bara skjut på dem. Håll dem occupied. Är de på taket eller? Nej, nedanför. Kommer du? Nej, jag är inte med. Det är alltså. Men kom hit då! Ja, sänk den. Ja, han är nästan död. Helvete att snäpa på honom. Känns alltid lite bra då. Det är bara ett lag till som står och snipar. Nej, de här uppe!
Incoming care package. I love Luke. What? Jag har 19 bara på Hail Mary här nu. Jävlar vad du är nära döden! Ja, den där är fan min, den är min som du ser där! Nej men han sticker långt! Fan! Jävlar han var flush! Han är ner. Jag vill inte att han ska sticka igen. Nej. Jag skulle jättegärna vilja ha en L-19 igen. Eller en Peacekeeper. Jag ser dem där bort. Break him. Keep it up. Åh, jag träffar nästan honom. Breakar den andra. Breakar den där. Oh, nice. Ja, här är breakat. Hur fan tror jag satt upp 100 med... Bakom mig! På mig! Jag kommer. Han är typ död. Vill du ha den där? Nej. Jävla han är... Fan, han är sippa. Död. Ägda han blev! Och det är ändå 4 skott kvar. Jag vill ha 10 kills på en. Jag har en kill till. Har du 9 kills? Ja. Jag har 6. Jag har folk. Här! Det är ingen. En av dem är broken. Oh, vi har ett lag i röven, men vi pushar dem här framme. Bra. Oh, jag måste springa. Baka, på! Flash, 47. Sippar. Jag tar den. Det kommer fler bara. Jag måste hyla. Han är här nere. Ja, var kommer det upp från? Ja, jag hylar. Tack för den från. Nej, lugnt. Nu har du typ 2 kills också. Ser du dem? Han står och fittar sig bakom stubben där. Ja, det är en annan. Ja, det är en annan. Det är en annan. Jag breakar oss. Undrar honom. Jag har breakat båda 2 som är längre bort. Oh, den tog du då? Nej, det gjorde de. Jag breakade båda dem. Fan, inte. Ja, vill du snipa lite eller? Jag får falla upp vänster där och pusha dem. Jag ska toppa av mig lite. 85 på en av dem. Jävlar vad jag älskar den här bossen. Jävlar han träffar mig. Han är lite dryg den här lifeline. Vi gör ingen. Och här har vi skärt tanken. Var är du? Gör du det? Jag headshot den. Han har ont som fan. Han far ner. Ja, jag tar den jäveln. Jag downar den andra. Jag downar den. Försöka. Han kommer dra ner för res på en gång. Nej, han är kvar där uppe. Lätt han broken. Broken. Oh, jävlar, jag rammar ner. Det var bra kvar. Nu då, blir vi att straffa dig. Åh oh, gud, jag satt och fundrar med Beastgaper. You are the Apex Champions. Jag måste gå och ta en dusch. Det var så äckligt att göra. Åh oh, jävlar vad skadade. Ja, oh, du sniper. Jag satt och många headshots. Blir du bank?